De tack så hemskt, men orkar ni en till då? Fantastiskt, det är ju söndag idag. Okej, ja, men då måste vi väl göra det. Hörrni, då tänker jag lite på 1979. När vi var ute i Folkparken och spelade med Boppers. Så den sommaren, då gjorde vi 124 spelningar på 3 månader. Åh, den turnébussen var inte rolig att gå in i sen. Men nästan varje kväll, eller varje kväll kan man säga, så slutar vi så här. Good night, sweetheart, we're all in time to go. Good night, sweetheart, we're all in time to go. I hate to leave you, I really must say so. Good night, sweetheart, good night. It on turn. Once you let me take it on a sea cruise.